Det tionde kapitlet i Simon Lindgrens bok heter Digital Activism, det vill säga digital aktivism. Och det här är säkert ett fenomen som många av er har stött på och läst en hel del om, från den arabiska våren till internetfenomenet Greta Thunberg och så vidare. Det vill säga, på vilket sätt skapas nya förutsättningar för politisk aktivism i och med de digitala medierna. Ett första begrepp för att beskriva detta är att tala om digital aktivism i termer av networked social movements, alltså nätverksbaserade sociala rörelser. Och då i detta så inbegrips flera olika saker, inte bara nätverk som i internet och internätverk, utan också ett sätt som de digitala teknologierna också förändrar den sociala rörelsens sociala struktur. Från att kanske tidigare då varit baserad väldigt, väldigt mycket kring organisationer, till exempel fackföreningsrörelser eller lokala klubbar och föreningar och så vidare, så talar man nu snarare då om att internet har skapat nya nätverk, nya så att säga nätverk som överskrider det fysiska rummet, nya nätverk som kan vara globala eller transnationella och som så att säga kan vara pågående konversationer dygnet runt i princip, eftersom man inte längre är begränsad till det fysiska rummet, utan den politiska aktivismen, den digitala politiska aktivismen, kan fortgå konstant mer eller mindre. Och när man tittar på de här rörelserna, så något som vi tidigare varit inne på är att internetmedierna är så att säga utgår från individen och individens individuella profil. Och detta ger då en slags personifierad politik. Inte så som vi normalt tänker om politiken, att statsministrar och presidenter och så vidare får personifiera det politiska, utan att i denna nya nätbaserade digitala aktivism så blir varje deltagare en slags deltagare med sin egen individualitet. Så när vi bedriver den här nätverksbaserade aktivismen på internet, så sker det med individen som centrum, som sedan då via alla dessa olika nätverk, lösa eller mera rigida, kan så att säga gå in och bli ett politiskt subjekt. Och så internet och den digitala aktivismen har så att säga blivit en väldigt personifierad form av politik. Men det är ju inte så att vi bara är enskilda individer som kanske vill någonting, rädda miljön eller driva igenom nya socialförsäkringar eller demokratisera samhället eller så vidare. Utan den nätverksindividualiserade människan, eller aktivisten i det här fallet då, utför hela tiden olika konnektiva handlingar eller connective action. Det vill säga, när man går online och engagerar sig i politiska frågor, man blir så att säga en aktivist som vill uppmärksamma någonting, så gör man det alltid tillsammans med andra. Det vill säga, det som ger den digitala aktivismen sin styrka och varför vi så att säga talar så mycket om den nu för tiden, är för att det är en kollektiv form av handling som ändå utgår från individen. Så detta då gör att förutom att man då kan överskrida
det fysiska rummet med digital aktivism, så kan man också röra sig med helt nya hastigheter. Det vill säga, det kan uppstå en sakfråga, en politisk sakfråga som handlar om någonting. Ett sånt jätteexempel är ju MeToo, som bara över en natt kan spridas oerhört fort. Och i den här MeToo-kampanjen så kan en massa olika heterogena aktörer, det vill säga människor som inte bor i samma stad, människor som inte är med i samma föreningar eller kanske har olika ålder, olika bakgrund och så vidare, kan med mycket små insatser genast bli en del utav en större kampanj. Så för att vara med i till exempel MeToo-aktivismen så behövs ingen större insats. Vi behöver inte bli medlemmar, vi behöver inte vara på det ena eller andra platsen, vi behöver inte tillhöra olika organisationer och så vidare. Utan bara genom att gå online och engagera sig så blir vi genast en del av den här kollektiva handlingen. Och den kan ju då över en natt engagera miljontals människor och på så sätt bli någonting som hamnar överst på den politiska dagordningen. Men det finns också en slags baksida till det här myntet. I och med att nätverken kan uppstå så snabbt så är de samtidigt väldigt flyktiga. Så för att den digitala aktivismen ska bli mer beständig så krävs det ändå former för organisering på olika sätt. Och det kan vara både online och offline. Det vill säga, rörelserna måste på ett sätt då sakta ner den här hastigheten som någonting aktivismen uppstår runt omkring och sedan hitta olika organisationsformer för att skapa mer stabila nätverk. Och denna flyktighet då har gett upphov till vissa kritiska synpunkter kring digital aktivism, där man då kallar det för klicktivism. Det vill säga att när vi engagerar oss på Facebook eller Twitter så räcker det med ett litet musklick så har vi gjort våran sak och sedan så kan vi gå vidare med våra liv och göra det som vi alltid har gjort eller sådär. Och vi kan ändå känna att vi har gjort någonting, även om det bara innebar att vi klickade på någonting. Samtidigt då så är det inte så enkelt, för det finns ett väldigt stort spektrum utav engagemang från människor som deltar bara genom att klicka eller att delta en väldigt kort stund, till människor som då kan vara oerhört investerade i att driva sådana här kampanjer och att faktiskt koppla samman människor till en gemensam röst som driver igenom politisk förändring. Om vi tittar då återigen på fallet MeToo så ser vi hur någonting som blev en stor storm, någonting som spreds väldigt snabbt från land till land runt hela världen, idag har fått i varierande grad väldigt långtgående konsekvenser. Olika myndigheter och organisationer har ändrat sina policies. Vi har fått nya lagar och regler som ska motverka sexuell och könsmässig diskriminering. Och så att säga, konsekvenserna av detta som tycktes vara så flyktigt kan bli mycket mer permanenta genom att de så att säga spiller över till andra sfärer som kanske både är digitala sfärer men också är mera konventionella sfärer och institutioner i samhället.